Tack så mycket för att jag får komma hit. Det är alltid lika trevligt. Jag tycker att internetdagarna är en fantastisk institution. Så att det är väldigt kul att vara här. Och ja, som sagt, jag heter Henrik Ischehärda. Och jag är då politisk sakkunnig åt Anna-Karin Hatt, som är då IT- och energiminister. Jag tar över hit istället, om kamerorna kan hänga med. Och vi tog ju fram den digitala agendan för Sverige för ungefär 2 år sedan. Bakgrunden var ju den att vi saknade en strategi som spände över alla politikområden. Vi hade haft sektorsvisa strategier som alla var bra. Men som vi alla vet så är ju IT till sin natur horisontellt. Det är först när varenda led är digital som vi får de stora fördelarna. Så att vi tog fram den här strategin. Och i den här strategin så finns det då 4 övergripande strategiska områden. Där då lätt och säkert att använda är ett av de viktigaste. Vi ville fokusera på IT-användningen i sig. Vi skulle komma bort ifrån kanalisation, switchar och kategori 6 Ethernet-kablar. Vi skulle prata om användningen. Och då så fanns det en del åtgärder. Vi har tillsatt ett användningsforum som ska samla strategiska beslutsfattare, som ska skapa en mötesplats mellan forskningen, användarorganisationer, brukarna, så att brukarnas perspektiv kom fram. Jag kan också meddela nu att på torsdag så fattar regeringen beslut om att förstärka det här arbetet. Vi har också exempelvis e-delegationens vägledning för webbutveckling som syftar till att webbplatser och liknande i offentlig regi ska vara lätta att använda. Har man ett funktionshinder så ska man även kunna ta del av offentlig sektors webbplatser. Och vi har även arbetat för att privat sektor ska använda sig av det här. Och det finns lite andra saker också, som upphandling, och vi har PTS arbete. Dels har de då ett funktionshinderanslag som de använder för att ta fram tjänster och produkter som ska underlätta för funktionshindrade. Och vi har också deras innovationstävling som syftar till att väldigt konkret ta fram projekt, tjänster som kan hjälpa de som har funktionshinder. Och vi har då ett digitalt innanförskap som är bland de högsta i världen. Jag är övertygad om att Olle Findahl pratade om det här tidigare idag. Men trots att vi är i stort sett bäst i världen så har vi 1 miljon som inte använder internet. Och 3 av 4 uppger att det är ointresse som ligger bakom. Och det är frågan, vad är det man ska använda sig av? Är det piska eller morot? Ett av våra grannländer har ju exempelvis meddelat att från och med 2015 så ska alla myndighetskontakter ske digitalt. Det skulle jag säga är en ganska kraftfull piska. Men är det rätt väg att gå? Nej, jag tror inte det. Jag menar att man ska kunna få vara medborgare i Sverige 2015 även utan en smart telefon eller en internetuppkoppling. Vi ska såklart göra allt vad vi kan för att så många som möjligt ska få det här intresset. Men jag tror inte på piskan. Vi har arbetat med vår e-förvaltningsstrategi. Den presenterade vi strax före jul förra året. Som säger att offentlig sektor och vår e-förvaltning, den ska bli enklare, öppnare och effektivare. Vi har ett antal olika tjänster. Vi har mina meddelanden som syftar till att myndighetspost, de här traditionella fönsterkuverten, ska kunna samlas på ett och samma ställe på ett säkert sätt. Det gör att miljön sparas, vi sparar pengar och vi uppnår också ökad säkerhet. Vi har Försäkringskassans applikation för att anmäla vård av sjukt barn, VAB-appen. Jag gissar att ett flertal här inne använder sig av den. Vi har trafiklabb.se.
som samlar offentlig data kring kollektivtrafik och andra trafikslag. Och slutligen så har vi då öppnadata.se som är en tjänst som Vinnova tillhandahåller som då ska samla alla öppna data som offentlig sektor tillhandahåller och som ska vara en plattform för detta. Vad jag vill säga med det här är att det här är en ganska stor morot. Vi arbetar för att förenkla tjänsterna, att fler ska kunna använda sig av dem. Det är ett sätt som vi arbetar för att stimulera till fler morötter. Och sen så, man måste ju ha en uppkoppling för att kunna använda sig av offentliga e-tjänster och för att vara digitalt delaktig. Vi har en bredbandsstrategi som syftar till att 90% av medborgarna ska ha tillgång till 100 megabit senast 2020. Vi har satsat över 2 miljarder kronor på bredband i landsbygden. Och PTS meddelar att målet är inom räckhåll. Vi kan nå det här målet. Men för de 10% som återstår, de lämnar vi inte sticket, utan där ser vi till att alla, och det menar jag faktiskt alla, ska få tillgång till det vi kallar för funktionell tillgång till internet. Vi kommer alltså ha 100,0% av befolkningen som kan använda sig av i alla fall de enklaste e-tjänsterna. Det är en ganska stark bedrift, en stor bedrift med tanke på hur Sveriges geografi ser ut. Så att alla som vill ska kunna koppla upp sig och använda sig av elektroniska tjänster. Vi har då ansvar på staten som jag nämnde. Vi har infrastruktur. Vi har offentliga e-tjänster som ska vara attraktiva, enkla att använda och som alla kan använda. Vi ska ha juridiken som underlättar. Här har vi då en utredning som ser över registeröversynen, men det tänker jag inte gå in på. Men då är frågan, vad gör vi då med de här 3 av 4 som är ointresserade? Är staten rätt aktör? Jag är faktiskt tveksam om jag ska vara ärlig. Vi har frivilligkrafter. Vi har det civila samhället som gör jättestora insatser. Vi har biblioteken runt om i våra kommuner där vi har duktiga bibliotekarier som gör jätteinsatser. Och vi får en ny bibliotekslag från med 1 januari som tydligt anger att biblioteken har en viktig roll för att öka kunskapen om informationsteknik. Vet inte om det syns, hoppas jag. Och vi har studieförbunden som har fått ökad anslag med alliansregeringen. Och inte minst har vi såklart Digidel. Den här samlingen av entusiaster, drivkrafter som runt om hela landet verkar för att 400 000 fler personer ska bli digitalt delaktiga. Både jag och framförallt min chef, Anna-Karin Hatt, har ju flera gånger varit väldigt noga med att lyfta fram Digidels betydelse och insatser. Vi tycker att det är väldigt värdefullt. Vi ser också gärna att då det här initiativet får en fortsättning framöver. Vi är ju inte riktigt i hamn ännu, men det pågår diskussioner och vår inriktning är ju att regeringen ska vara med på något hörn och bidra till en fortsättning. Men vi har ännu inte satt ner foten, vi har ännu inte diskuterat klart riktigt hur det här ska gå till. Så för att sammanfatta det hela kan man säga att staten har ett absolut ansvar. Vi ska se till att alla kan koppla upp sig. Check. Vi ska se till att vi har offentliga e-tjänster som erbjuder faktisk mernytta, faktisk mervärde, faktisk nytta för användarna. De ska vara enkla att använda. Och vi ska också arbeta så att de med olika former av funktionshinder kan vara med och dra nytta av de här e-tjänsterna. Jag skulle säga att vi har tagit check på de här. Det som skulle då vara statens ansvar. Men att staten ska gå in och överta och öka intresset för vanliga människor. Alltså det där är det tvetydigt. Staten är duktiga på att
ta fram juridik, regelverk, lagar som gäller för alla oavsett hur det ser ut i landet. Oavsett om det gäller Stureplan eller om det gäller ute i Dorotea. Här är det mycket bättre att vi stimulerar till civilsamhället. Därför att de med civilsamhället med Digidel, bibliotek, studieförbund kommer alltid att vara duktigare på att anpassa situationen efter lokala förutsättningar. Att sätta individen i centrum. Det här är, ska jag säga, vårt anslag. Hur vi betraktar det här, hur vi arbetar för att öka intresset. Regeringen och staten är väldigt viktiga aktörer, men minst lika viktiga är civilsamhället. Tack för mig. Varmt tack, Henrik. Tack. Jag vet att du ska springa iväg och måste vidare, men tack för att du kom och på återhörande. Tack så mycket. Lycka till. Tack.